står just nu i Halmstad rådhus på våning 2 och framför intarsia-dörrarna vertikal som är gjorda av Stellan Mörner. De här dörrarna leder in till kommunstyrelsens förrum. Det Stellan Mörner har tagit fasta på de här dörrarna är både en historisk del men också den samtid som han levde i då på 30-talet. Den historiska delen är i form av slottstornet, Kristian den fjärdes slottstorn. Och den har vi till vänster på vänster sida och på höger sida har vi industrier. Det var ju många industrier som växte fram här i Halmstad under 20-30-talet. Och ni ser också att industrierna har en bolmande rök och på den tiden var den här typen av bilder någonting som andades något positivt och framgång och framväxt och att man byggde ett starkt samhälle. Idag kanske vi förknippar industrier och industrirök med någon form av miljöförstöring och något som kanske inte är så positivt som det var på 20-talet eller 20-30-talet. Upp till de här tydliga lokala kopplingarna så har Stellan Mörner jobbat med abstrakta formelement som han antagligen har hämtat inspiration både från industrin men också naturen här i Halmstad. Som exempel så ser vi någon form av fågel eller anknäbb som också är någon form av organisk gestalt. Och under den här tiden när intarsierna görs så arbetar Stellan Mörner men också hela Halmstadgruppen inom det surrealistiska fältet där man lekte med former och formelement på olika sätt och satte samman olika former för att skapa nya objekt. Och det är säkert någonting som Stellan Mörner har haft med sig i den här intarsien.